Välkommen till detta avsnitt av The Language Ear Comprehensible Input for Learners. Ja, tänk dig att du är på ett svenskt kontor. Klockan närmar sig, säg 10. Det är det där vanliga stilla solut. Du vet, tangentbord, någon pratar lågt i telefon. Och så hörs det liksom, nu ska vi fika. Kanske lite för glatt, ibland. Ja, exakt. Och plötsligt, det är nästan så att luften ändras lite, eller hur? Det är inte bara en kaffepaus. Det är något mer. En hel stämning. Ja, det där är så fascinerande, hur djupt det sitter. Alltså i materialet vi kollat på, speciellt de där studierna från arbetsplatser, så beskrivs ju precis den här subtila skiftningen. Från att man sitter själv till att det blir gemenskap. Precis. Fika är ju som en kulturell signal typ. Att nu pausar vi och möts. Det är ju så mycket mer än bara kaffe och bulle. Verkligen en social institution. Exakt. Och mycket handlar ju om det där, svenska idealet om lagom kanske. En balanserad paus. Liksom varken för lång eller för kort. Man nollställer lite. Och det du tog upp från den där historiska artikeln om hur fikat faktiskt blev en förhandlingsfråga i gamla kollektivavtal. Just det. Det visar ju hur otroligt viktigt det ansågs. För båda välmående och produktivitet redan då. Det blev ju institutionaliserat. Verkligen. Och det här med att det är en social utjämnare. Det kommer ju upp flera gånger. Ja. Att chefen och den helt nyanställda plötsligt står där vid samma kaffebryggare, pratar om helgen eller vädret. Precis, det skapar ju en helt annan relation. Mindre hierarkisk. Det känns ganska unikt svenskt faktiskt. Den här nästan demokratiska ritualen mitt på dagen. Ja, verkligen. Och själva ordet fika, det är ju ett litet mysterium i sig. Ja, det är det ju. Den vanligaste teorin är ju den där om att man kastat om stavelserna i kaffe. Du vet, från 1800-talets hemliga kodspråk, backslang. Just det, bland hantverkare och så. Det ger ju en rätt spännande koppling till en tid då kaffe absolut inte var självklart. Ja, tänk att det var förbjudet. I omgångar alltså. De där källorna om Gustav III och hans misstänksamhet mot kaféhusen. Ja. Som potentiella oroshärdar. Precis. Det ger ju fikat en historisk av nästan lite tyst motstånd faktiskt. Från att ha varit något exklusivt, kanske lite farligt, till att bli folkets dryck. Den resan är ju intressant. Och den resan påverkades ju jättemycket av nykterhetsrörelsen och industrialiseringen som du också var inne på. Kaffe sågs ju som ett sundare alternativ till alkohol. Och kaféerna blir viktiga mötesplatser. Sen när fabrikerna kom, då behövdes ju reglerade pauser. Ja, just det. Och då blev ju fikat en självklar del av den strukturen. En stund för återhämtning och säkert lite social kontroll också. Idag ser ju ritualen kanske lite annorlunda ut på vissa ställen, men grunden finns ju kvar. De där fasta tiderna, ofta runt 10 och 3. På många håll. Och detaljerna spelar roll. Riktiga muggar, inte pappmuggar. Någon i källorna reflekterade ju över att bara dricka vatten under fikat nästan kan signalera att man inte riktigt är med. Ja, precis. Att man står lite utanför gemenskapen liksom. Det handlar ju om att delta. Och sen har vi ju fikabrödet. Ja, det är ju nästan heligt. Inte bara vad man äter, de där klassiska kanelbullarna. Man känner ju nästan doften av kardemumma, eller hur? Eller kanske hembakta chokladbollar. Sånt där nostalgiskt. Ja, verkligen. Utan också hur det presenteras. Den där noteringen du gjorde om skillnaden mellan hembakat och köpt, den stämmer ju så bra. Ja, det känner man ju igen. Att någon har lagt ner tid på att baka, det signalerar ju extra omsorg, uppskattas ofta mer. Och det där systemet, att man turas om att ta med fika. Särskilt till fredagsfikat. Just det, fredagsfika. Frågan vems tur är ju inte bara praktiskt. Det handlar ju om delat ansvar, om gemenskap. Och själva samtalet då, oftast ganska lättsamt som du sa. Väder, vind, semesterplaner. Ja, precis. Arbetsprat är väl okej, men det ska inte ta över liksom. Det ska ju vara en paus, en stund av mys. Exakt. Det där med mys är centralt. Skapa en trivsam, trygg, avslappnad atmosfär. Man undviker ju oftast kontroversiella ämnen. Nej, precis.
Och så finns det ju oskrivna regler, som att inte sitta helt försjunken i mobilen. Nej, det går ju emot hela idén. Ja, att vara närvarande tillsammans. Och att tacka nej till fika, det bör man nog göra med en liten förklaring. För att inte verka ointresserad av kollegorna, liksom. Det är intressant också att se hur fikat hela tiden anpassar sig. Det syntes ju i de nyare artiklarna. Ja, verkligen. Från de där hemliga mötena på 1700-talet via fabriksgolven till hur det ser ut idag. Vi ser ju virtuell fika som ökade ju något enormt under pandemin. Precis. Och promenadfika, kombinera pausen med frisk luft. Och sen har vi ju laptopfika på kaféer, frilansare och så. Exakt. Så formerna ändras ju, men kärnan, den verkar ju bestå. Ja, det verkar så. Behovet av den där medvetna, delade pausen. En stund att bara stanna upp, sänka axlarna och knyta an till andra människor. Det är nog ett djupt mänskligt behov som fikat fångar upp på ett väldigt svenskt sätt. Så även om formerna utvecklas så kanske det är just den där kärnan, den medvetna pausen, den sociala samvaron som gör att fikat överlever. Fortsätter vara relevant. Vad händer egentligen med oss om vi tappar bort de där små, regelbundna stunderna av gemensam återhämtning i en allt snabbare värld? Det är ju en tanke att ta med sig. Om något i det du hört kändes bekant är vi glada. Vi hörs igen i nästa avsnitt av The Language Here.